Ja, men det är ju så här. Det är krångligt för alla i de här tiderna med snöstorm och annat. Men enligt det regelverk som finns så är det ju den anställde som ska ta sig till arbetsplatsen så man kan börja arbeta på utsatt tid. Och det betyder ju att man får inte lön om man inte är på arbetsplatsen. Även om orsaken är att kollektivtrafiken inte fungerar eller att det är snöstorm. För huvudregeln är den att lön utgår bara när man rent faktiskt har utfört arbete. Hur ska man tänka då? Men det är bra att ha en dialog med sin chef och att chef och arbetsgivare försöker lösa det här på något sätt. En lösning som fungerar för bägge parter och att ha god framförhållning när man hör att vädret är på det här sättet, att man startar sin resa till arbetet i god tid. Sen kan det vara möjligt, men långt ifrån alla anställda kan jobba hemifrån på svenska arbetsmarknaden. Men de som kan och där verksamheten och chefen tycker att det är möjligt, då skulle man kunna komma överens en sån här dag om att ja, du kan utföra dina arbetsuppgifter hemifrån. Sen. En annan fråga som vi får i våra arbetsgivarjour är också det här att en person tar taxin till jobbet istället och då lämnar in taxikvittot. Men det är också viktigt att i anställningsavtalet så innebär det liksom att arbetstagaren ska ta sig till arbetsplatsen för att kunna börja jobba. Så att kostnader för att ta en taxiresa, det är ingenting som arbetsgivaren behöver stå för.